Jag har lyckats få tag i kanske den hetaste innebandyspelaren i Sverige, trots att han inte är med i finalen, SM-finalen. Alexander Galant Karlström, du har ju blivit årets spelare. Stämmer bra. Hur känns det? Det känns oerhört stort. Fast man inte spelar final så är det ju ett av de finaste priserna man kan få individuellt. Så att, nej, det är klart att det är superstort. Grattis för övrigt, det sa jag inte. Vi gratulerar dig naturligtvis. Stort tack. Du, om vi ska tipsa innebandy kidsen, det är ju det du är bra på. Ja. Hur gör man för att bli årets spelare? Bra fråga. Ja. Nej, men allt handlar väl egentligen om träning. Du måste träna 100% varje träning när du väl är där. Och det går inte att fuska sig till framgång, så är det bara. Det är en klyscha, men det är sanning i den också. Plus att det handlar om att leverera en hel säsong. Det går inte att ha en halv säsong eller ett slutspel, utan det är en full säsong som gäller att leverera. Och då handlar det om bra försäsongsträning så man verkligen orkar en hel säsong också. För det handlar om att hålla sig skadefri och allt sånt där. Är du bra tränad? Ja, men det måste jag ändå säga att jag är. När ni gör tester med landslaget och sånt där, hur står du dig då i liksom, med de andra? Jag står mig väldigt högt i den konditionsfysiska delen så att säga. Där är jag väl bland de bättre i landslaget. Men sen i den fysiska delen så säger det sig självt att det finns de som lyfter mer än mig i de fysiska. Men sådana test har vi inte i landslaget, utan det är framförallt konditionsbaserat, och då ligger jag i topp. Men då säger vi så här, det finns inga genvägar. Även om man har talang så måste man träna som ett svin. Ja, det är ordagrant, som ett svin. Så är det.